Hej på er där hemma. Hoppas att ni har haft det riktigt bra på semestern. Men för mig är den faktiskt slut nu. Jag vill träffa nya vinnare. Och veckans vinnare hittar vi i postnummer 177-61 som är i Järfälla. Där vinner man 10 000 kronor per lott. Och för att vinna 100 000 kronor per lott måste man ha rätt postkod. Och den är JQ. Men det är inte klart där, va? Vi ska dela ut en bil också. En sprillans ny Volvo V60 D2. Och den går till dig med den personliga slutsiffran 452. Stort, stort grattis. Vad säger ni? Jag tror jag ska göra mig av med det här nu. Semesterskägget ska bort. Jag får fin besök idag ofta nu. Idag kommer jag nämligen få hjälp av en riktigt, riktigt dansgalen tjej. Hon har varit mentor åt. Lyssna på det här. Ingmar Stenmark, Steffa Törnqvist, många, många fler. Alltså, den här tjejen har alltså vunnit Let's Dance 4 gånger. Här kommer hon förresten. Det, ja. Ja, det är bra att du känner så. Det tycker jag också. Ja, redo att dela ut lite pengar till vinnare. Absolut. Var ska vi någonstans? Vi ska inte så långt. Nähe. Vi ska till Järfälla. Kul. Mm. Hopp in. Yes. Läxförhör, vad vet du om Järfälla? Järfälla, där har ju faktiskt inte jag varit, men utanför Stockholm. Ja, ta ungefär en halvtimme och åka dit. Okej. Okay. David Elenius kommer därifrån, det är ju din polare. Ja. Från Let's Dance, eller hur? Han har faktiskt inte berättat det för mig. Har han inte det? Nej. Ja, skandal. Mm. Han är närmare bestämt från Viksjö som är en av 4 kommundelar i Järfälla. Ah, där ser man. Och inte långt från Viksjö finns det något som heter Jörvens slott. Okej. Okay. Där spelar man bland annat in delar av den här filmen Ondskan. Just det. Ruggiga grejer. Där tycker vi att det skulle vara väldigt passande att samla alla våra vinnare idag. Trevligt. Ja, och ha lite fest, dela ut pengar och leva rövare på något annat sätt än ett ont sätt. Ingen ondska idag. Nej. Nej. Men inga hembesök. Jo! Ja! Ja, det är det vi är på väg till nu. Yes! Hembesök! Nu är jag på väg hem till Gunilla och det jag vet om henne är att hon är pensionerad. Hon tycker om att fotografera och påta i trädgården. Jag har 2 kuvert med mig. Och blommor förstås. Här ser det ut som att det går. Nej men gud! Hej Gunilla! Tjena, tjena! Bra! Så ska det se. Vad roligt att se. Men, här kommer vi, vet du, med blommor och checkar. Oj. Mår du bra annars? Ja, men jättebra. Vad saknas i livet? Jag saknar inte mycket. Jag är ganska nöjd med livet. Två guldcheckar. Ja, 2 guldcheckar. Ja, nu kommer de. Ja. Är du med nu? Ja, jag är med. På riktigt? Ja. Wow! 100 000 kronor. Hej, och 200 000 kronor grillen. Men det var ju fantastiskt. Va? Gud, vad roligt. Det var en bra dag. Då får du gärna en kram. Men vet du, Gunilla, redan nu vad du ska göra för pengarna? Jag sparar väl lite, men sen ska jag göra saker med mina vänner. Upplevelser. Upplevelser, ja. Vad glad jag blir att höra det. Ja. Stort, stort grattis. Och så ses vi eftermiddag sen. Tack snälla. Ja. Grattis, grattis. Hej på er. Hej då. Hej då. Ja, nu är det första gången för mig och det är lite pirrigt. Hej. Hej. Är det Mattias? Det är Mattias. Kom ut. Jaha, okej. Allihopa, kom. Först ska du få lite blommor. Tack, tack. Eftersom du är vinnare i ditt postnummer och du hade 3 lotter så betyder det 30 000 kronor. Varsågod. Ja, tackar, tackar. Stort grattis. Tackar. Vad ska du göra för pengarna? Kasper får väl lite leksaker. Det blir mycket leksaker. Ja.
Och sen i eftermiddag så har vi fest och fira alla som har vunnit på Järvets slott. Jaha, okej. Okay. Vill du komma? Ja, okej. Okay. Så ses vi sen. Ja, det gör vi. Hej då. Hej då. Hej då. Det är inte bara Järfälla som har vunnit, utan även Björkvik, Uppsala, Norrtälje och Lärbro. Och ni har väl inte missat att man kan vinna en vecka i en husbil. Det ni ska göra då, det är att ta kort på den här skönheten, lägga upp på Facebook eller på Instagram och hashtagga vinster på väg. Och vill ni veta någonting mera så slå då en signal på 0771 225 5522. Nu har jag faktiskt gjort en liten avstickare från Järfälla här och hamnat på Pride-festivalen där Sandra är i Postkodlotteriets tält. Vad gör du här egentligen? Jo, här busar vi loss i musikquiz och kan förevigas i fotobåset. Var ni kul? Jajamensan! Får jag låna utrymmet här lite grann, för jag tänkte köra lite frågesport? Går alldeles utmärkt, det är det du är bra på. Tack så mycket! Mm. Lycka till! Tack, tack! Jag har redan två deltagare på plats här. Det är vem då? Björn. Hej Björn, välkommen. Tackar. Tony. Och Tony, jättehärligt att ha. Ni är tydligen ett par. Ja. Ja, men nu ser ni, sitter ni på varsin sida här och ska tävla mot varandra. Precis. Ja. Bra. Reglerna är väldigt enkla. Ni kommer få en minut på er att svara på frågor och flest antal rätta svar efter en minut vinner. Och det man vinner, det är alltså 100 kronor per rätt svar. Har ni förstått? Ja. Japp. Är ni det då? Ja. Ja. Här kommer första frågan om klockan börjar ticka nu. I vilket landskap ligger Järfälla? Björn. Björn. Uppland. Uppland är rätt svarat. En poäng till dig. Fråga nummer två. Vilken programledare för bland annat Idol här i TV4 växte upp i Viksjö i Järfälla kommun? Laila Bagge. Laila Bagge är fel svarat. Rätt svar hade varit David Elenius. Okej. Okay. Ja. Tredje frågan. Även Mikael Persbrandt kommer från Järfälla. Vad heter hans rollfigur i otaliga Beck-filmer? Björn. Ja, Björn. Gunvald Larsson. Gunvald Larsson är rätt svarat. Kom igen nu. Vad betyder det engelska ordet pride? Tony. Tony. Stolthet. Stolthet är rätt svarat. Du är nästan i kapp här nu. 2-1. Femte frågan. I vilken svensk stad har man haft den så kallade regnbågsfestivalen sedan 1995? Tony. Tony. Stockholm. Stockholm är fel. Rätt svar hade varit Malmö och där är tiden ute. Okay. Men det betyder då att Björn har segrat med två rätta svar och vinner 200 kronor. En stor applåd! Hälften är mitt. Ja, det är bra. Är det Lars? Ja. Hejsan. Hej. Cecilia heter jag. Ja. Trevligt. Halloj. Hej, vet du varför jag är här? Ja, det ser nästan så ut. Man kan läsa vad det står på det. Ja. Helt sjukt. Vaff. Svär du? Ja, jag blir lite. För lite ställd. Ja. Först ska du få lite blommor. Tack så mycket. Och sen tycker jag att vi kollar vad det är i kuvertet. Oj. Oj. 100 000. Oj. Är du chockad? Ja, jag är helt ställd. Alltså. Helt skruvat mycket pengar. Ja. Vad ska du göra för det? Oj, jag måste smälta det här. Man får hitta på något kul, kanske något extra. Ja. Du ser helt skakig. Jag är helt, jag är faktiskt helt skakig, så jag blir helt chockad. Alltså. Lite senare i eftermiddag så ska vi samla alla vinnare vid Järvets slott. Ja. Har du lust att komma? Jag kommer, absolut. Ja, men precis. Så får vi fira lite mer senare. Vad kul. Stort grattis igen. Tack så mycket. Nu har det blivit dags för oss att ta en liten paus. Precis, och när ni är tillbaka, då är festen full igång här på Järvets slott. Ja, vi har massor av fina vinster att dela ut fortfarande, så missa för allt i världen inte det.
Järfälla! Vad härligt att se er. Några av er har vi ju träffat förut när vi var och hälsade på hos er. För er andra så vill jag gärna göra en tydlig presentation av min kollega för dagen. Dansdrottningen från Let's Dance, Cecilia Ehrling. En stor applåd för henne. Tack så mycket, Rickard. Ja, kul att vara här. Är ni taggade nu då? Ja! Ja, härligt. Vi ska ta upp första två personerna och det är Erika och Roberto González. Varsågoda på scen. Yeah! Välkomna på scenen. Hej, hej, hej. Hur känns det här då? Oj, jätteglatt i alla fall. Vi ska börja med lite blommor här först till dig. Tack så mycket. Ska vi se. Är du nervös? Åh, mycket. Oj. Det finns en till här också. Oj, oj, oj. Oj, 100 000 till. Hur känns det? Oj, jättefin i alla fall. Jag kommer från semester och nu jag har pengar. Roberto, du ska också få blommor. Grattis säger vi till dig också. Du är en flitig låtköpare också. Ska vi börja dra? Här står det 100 000 kronor på den första. Här står det 100 000. Och 200 000. Och 300 000. Erika och Roberto, ni har vunnit en 500 000 kronor tillsammans. Det är ju fantastiskt. Ni vill kunna åka till Spanien, var det så? Ja, det var en dröm att vi bor halva tiden här i Sverige och halva i Spanien. Det är min drömgrej. Har ni ett ursprung från Spanien eller? Nej, från Chile. Chile? Från Chile. Ja. Från Chile. Ja, jättebra. Ja. Vi säger stort grattis till er båda och ha så kul för pengarna. Tack så mycket. Och nu tycker jag att det vore så härligt att få välkomna upp på scenen Susanne Hjort. Var är du någonstans? Där! Hej Susanne! Hej! Hey. Hur mår du? Just nu mår jag jättebra. Har sommaren varit bra? Ja, lite regnig men annars har det varit bra. Och om du vinner en massa pengar, vad vill du göra då? Vet inte riktigt, det finns många drömmar så det är väl kanske en resa eller något. Ja. Det beror på vad man får för pengar också. Ja. Ja, det är lite nervöst. Vi ska få börja dra här. Ska vi se vad det står. På den första står det 100 000 kronor! Och här står det 200 000. Och nu är du uppe i 300 000. Hur känns det här? Ja, nog inte smälter riktigt än. Det gör ingenting. Nej. Man behöver ett sånt break i livet. Ja, man behöver det. Stort grattis igen. Tack så mycket. Kram. Tack. Med Sofia Bond, vars mamma Yvonne Bond har vunnit. Det stämmer. Ja, var är mamma någonstans? Hon är i Dalarna, för landstället. Aha, har lite semester. De har semester och så har de gäster som är där också, så hon hade lite svårt att åka därifrån. Ja, men det är bra att du är här i alla fall. Jag är här, absolut. Ska vi se. Först så lite blommor där, så tack, hoppas snälla. De lever när mamma kommer hem. Ja, får vi se. Mm. Så ska vi se här då, hur mycket hon har vunnit. Ja, okej. Okay. Woo! Vad tror du mamma vill göra för pengarna? Resa säkert. Resa? Ja. Vad gillar hon att resa någonstans? Lite överallt. Hon har en av sina söner i USA just nu. Så att jag tror att de åker säkert dit för pengarna. Och hälsa på lite. Mm, tror det. Ja. Men du, Bond. Ja. Det är ju ett häftigt efternamn. Ja, det är lite udda. Berätta, var kommer det ifrån? Alltså egentligen så heter vi Bond. Vi är från Dalarna. Det är en släkt i Dalarna som heter Bond. Sen har det blivit lite stockholmskt. Så vi kallar det för Bond, kallar vi oss nu för. Ja. Men det har ingenting med James Bond att göra? Nej, det har det inte. Ni har inga raketgevär fram till på bilen? Nej, det har vi inte. Det? Nej. Men du, den här bilen har inga raketgevär. Grattis! Ni har vunnit en stilla ny V60 Volvo. Wow! 337 000 kronor. Tack snälla! Är ni redo att kolla på bilen? Absolut. Och medan vi kollar på bilen så ska Maggan dela ut vingvinster. Jag reser land och rike runt för att dela ut vingvinsten. Ja, lyckliga vinnare har vi i Ulricehamn.
i Malmö och Ekshärad. Ett stort grattis! Hej, ursäkta. Är det här Ulricehamn? Jajamän. Jag är här för att dela ut resepresentkort. Man vinner 15 000 kronor per lopp. Man får resa vart man vill. Åh, vad gött. Ja, visst är det. Det är helt underbart. Kör då! Tack. Är det Tobias? Ja. Men vilket ställe ni har här. Hej. Hej. Jag gör så. Ja, det är lite röda kinden. Ja, ja. Jag är lite generad. Du får lite resekitta mig. Jag ska stoppa in dem någonstans under armarna på det här. Eller kom nu killar att ta här. Ja, det kan ni. Vi får komma och hålla grejerna här. Du har vunnit någonting som heter Vingvinsten. Och varje lott du har så vinner du 15 000 kronor. En resepresentkort. Åh, oh, herregud. Mm. 15 000 kronor, 30 000 kronor, oj. 45, 60 och 75 000 kronor! Woo! Underbart. Vart i Thailand då? Ja. Mm. Innan jag går, kom nu killar, ni ska också med. Är ni med allihopa? Ja. Nu ska jag överraska Kerstin. Hallå, hallå! Har du varit på något roligt ställe någon gång? Madeira är mitt älskningsställe. Om du fick en möjlighet att resa, du har rest tillbaka till Madeira. Jag är faktiskt här för att du har vunnit i någonting som heter Vingvinsten. Och jag ska nu ge dig resepresentkort. Här får du 15 000 kronor, 30 000, 45 000, 60 000, 75 000och 90 000 kronor. Ska vi ta en selfie? Ja, det är lätt hänt att det blir mycket god mat och dryck under en semesterresa, så det är viktigt att hålla igång. Hallå, hallå, hallå! Upp och hoppa, upp och ner! Upp och ner. Och så stretchar vi. Vi sätter oss ner. Ja. Du, Fadil, tycker du om att resa? Ja, jag älskar att resa. Är det en ställe som du verkligen har tänkt att hit skulle du vilja åka? Dominikanska republiken eller liknande. Eller vill åka till Karibien och så? Ja, precis. Ett litet resekit med bland annat en liten ögonbindel. Ja. Den får du ta på dig. Får du på den? Nu ser jag ingenting. Nu ser du absolut ingenting. Men du får ta den. Får jag ta den? Du får ta den. Jag har en resekassa till dig. Resepresentkort. 15 000 kronor. 30 000 kronor. 45 000 kronor. 60 000 kronor. 75 000 kronor. Ja! Ja! Vet du vad en selfie är? Jo, jag vet fast jag... Har du aldrig tagit någon? Nej. Le! Vilka härliga vinnare jag träffat idag. Ja, jag börjar få lite ont i fötterna efter allt traskandes. Så jag nu värden varm kaffe och en glass. Men innan jag bara mumsas måste jag berätta för dig att varje vecka så har du chansen att vinna resepresentkort till ett värde av 15 000 kronor per lott. Så ju fler lotter du har, desto större reskassa. Vill du veta mer? Gå in på vår hemsida. Nu står jag här tillsammans med Pierre som är son till Ingmar, om jag förstår saken rätt. Ja, det stämmer. Var har du Ingmar någonstans? Han tog bilen till Solar Bredgade och ja, han är i Spanien och solar. Härligt. Ja. Och nu har ju han vunnit pengar här och då ska ju du, ja, du får ta och dela ut de här till honom när han dyker upp. Jag tackar, tackar. Litar på att du håller honom i liv. Absolut. Ja, bra. Men så har vi lite checkar också. Ja, det är en hel bunt så det är lika bra vi börjar dra du. Ja, gör det. Här kör vi första. Ja. Åh, oh, hej! 100 000! 200 000! 300 000! Är det mer? 600 000 kronor till pappa Ingmar! Fattbart. Vad säger du om det till att börja med? Får man se om man kan smaka av det här. Kan alltid hoppas. Ja, kan alltid hoppas. Frågan är vad Ingmar säger om det här. Kan inte du ta och ringa upp honom? Ja. Sätta på högtalaren så får vi höra vad han säger. Ja, kan vi försöka få ta henne. Ja, ja, Ingmar. Hej pappa, det är Pierre. Hej. Du, jag står här uppe på scenen nu, postkodlotteriet. Okej. Okay. Så att du har vunnit 600 000. Hej Ingmar, det är Rickard Sjöberg här. Hej Rickard. Jag har glömt en sak. Okej. Okay. Jag har glömt att dela ut en check. Om du håller i hatten lite här.
Och den checken står det 1 miljon kronor! Ingmar, du har precis vunnit 1,6 miljoner. Ja, jag bugar och tackar. Han bugar och tackar fortfarande. Det är bra. Fortsätt med det. Slå inte huvudet i något hårt bara. Tusen tack, Rickard. Och du har en son här som hoppas att det spiller över lite på honom. Ja, det är. Ja, det är bra. Ha det så bra. Hej då. Ja, nu är det faktiskt slut för den här gången. Och jag vill bara säga tack så jättemycket, Cecilia, för att du var med mig idag. Ja, men tack själv, Rickard. Och det är så härligt att se folk bli miljonärer. Ja, verkligen. Det är faktiskt som man själv börjar undra så här. Vad skulle jag göra om jag själv vann en miljon? Och det kan ju faktiskt hända med lite tur och en lott i Postkodlotteriet redan i nästa dragning, vem vet. Gå in på vår hemsida och läs mer. Nu återstår bara en sak att säga, och det är...